Välkommen till den här presentationen som handlar om följderna av den industriella revolutionen. Den bygger alltså på den föregående presentationen som gick igenom orsakerna till industrialiseringen. Nu ska vi ägna oss helt och hållet åt de många, många följderna av industrialiseringen. Eftersom det är så många olika följder av industrialiseringen har jag försökt att gruppera dem lite olika. Jag tänkte börja med de ekonomiska följderna. Det här såg vi delvis redan i den förra presentationen att i och med industrialiseringen så blev det väldigt viktigt då om ett land industrialiseras eller inte. Vi kan tala om att det blir två grupper av länder. Det är industriländer, då de som hänger med i den här industrialiseringen och bygger upp en industri och får då de olika följderna av det. De som inte av något skäl kan hänga med i den här, de blir då snarare råvaruländer. De får svårt att upprätthålla någon större självständighet gentemot industriländerna. De blir ganska beroende av att sälja råvaror till industriländerna. Industrialiseringen leder ju till stora vinstmöjligheter. Den som har möjlighet att investera i industri kan tjäna mycket pengar. Och vad gör man med de här pengarna då? Jo, man kan ju mycket väl investera i ännu mer industri, då ökar industrialiseringen och om industrin går bra så går det ju ännu bättre för den som tjänat pengar som tjänar ännu mer pengar då. Det här kräver dock mer råvaror till den växande industrin och fler marknader för att sälja industrivarorna så att man kan hålla igång den här cirkeln. Och här kan vi alltså tala då om att det blir ett tillväxttänkande. Det gäller att ständigt öka produktionen för att tjäna mer och mer pengar. Dock, om man ökar produktionen, man kan tänka sig att man kommer till en viss punkt där folk inte är intresserade av att köpa så himla mycket mer. Och det händer också förstås. Och då gäller det att inte bara öka produktionen utan att också öka konsumtionen. Så att folk köper mer varor och håller igång den här tillväxtspiralen. Och här kommer reklam in så småningom. Börjar redan under 1800-talet och blir ännu viktigare under 1900-talet för att stimulera folk att köpa mer grejer. Det här leder rakt fram till vårt nutida då konsumtionssamhälle där vi får fler och fler och fler saker. Man kan ju fundera på vilka av de här sakerna som vi egentligen behöver och vilka som vi kanske inte behöver. Det är ju ganska roligt med saker i alla fall. Vi ska titta också på det jag kallar för politisk-militära följder. Det här har vi redan varit inne lite på, att det blir två olika typer av länder i världen. De som kan industrialiseras och de som av något skäl inte industrialiseras. Och de industrialiserade länderna, de får en massa militära fördelar. Dels så börjar man använda industriproduktion för att producera krigsmateriel, alltså vapen och utrustning till soldater. Dessutom får man industriella transportmedel. Här ser vi ångdrivna kanonbåtar till exempel. Det var väldigt viktigt på 1800-talet. Sammantaget innebär det här att de industrialiserade länderna får ett väldigt militärt övertag gentemot de som inte har industrialiserats. Dessutom då med hela den här tillväxtspiralen och konkurrensen så ökar ju då konkurrensen om råvaror och marknader som man behöver för att hålla igång industrin. Och när vi har de här tillsammans då, dels en väldig militär överlägsenhet och dels drivkrafter, konkurrens om att få mer råvaror och mer marknader till den växande industrin för att tjäna mer pengar. Då kommer som en följd av det imperialismen, alltså att de här industrialiserade länderna, företrädesvis Europa men även USA och Japan, går ut och börjar
ta över resten av världen och styra och ställa som de vill i, ja, i princip alla andra områden. Imperialismen ska vi inte gå in närmare på här nu, utan det blir en framtida presentation om den. Men det är viktigt att se den här kopplingen mellan industrialiseringen och imperialismen. Vi ska lämna det politisk-militära och gå över till sociala följder, alltså hur samhället påverkades i industriländerna. Första, grundläggande. Innan industrialiseringen så har vi det här ståndssamhället, som du kanske kommer ihåg om du har också har studerat franska revolutionen. Och det fanns kvar på många håll även efter franska revolutionen, återinfördes i någon mån. Men i och med industrialiseringen så bryts det här slutgiltigt sönder, och istället får vi det som kommit att kallas för ett klassamhälle. Ett klassamhälle är mycket mer rörligt än ståndssamhället. I ståndssamhället föds man ju in i sitt stånd, men i klassamhället så finns en rörlighet. Man kan röra sig från den ena klassen till den andra. För det avgörande här är ens ekonomiska situation, hur mycket pengar man har. Klassamhället brukar man ofta dela in då, att det finns flera olika samhällsklasser. Vi kan tala om en överklass som i någon mån kan bestå av den gamla då adeln, i den mån adelsmän hade lyckats göra goda affärer och bli rika. Men till allra största del så är det de mest framgångsrika ur den gamla borgarklassen som blir den nya överklassen. De tjänar mycket pengar, de blir jätterika, här har vi storföretagarna. Sen har vi en ganska bred och sammansatt medelklass som då innehåller flera olika grupper. Men det här kan vara olika tjänstemän, poliser, militärer, akademiker, jurister och även då egenföretagare, småföretagare och så. Man kan tala om, ofta brukar man dela in medelklassen i en övre och en mellersta och en lägre medelklass också, så det är en stor grupp som kan se ganska olika ut. De bästa av dem ligger nära, de som har det bästa av dem ligger nära överklassen, medan de som har det sämst ligger då nära den nedre gruppen, nämligen arbetarklassen, som är de som sköter själva arbetet i det här samhällssystemet. En annan följd här är att slaveri formellt avskaffas. Jag säger formellt därför att det lever kvar än idag på olika håll i världen. Men slaveriet hade ju haft en viktig roll i så att säga, industrialiseringens uppkomst genom att ge Storbritannien en massa fördelar med billig arbetskraft och så. Men när väl industrialiseringen har kommit igång, då avskaffas slaveriet i alla fall i Västeuropa och USA så småningom. Och det handlar om att, ja, delvis så handlar det om det här rättighetstänkandet som sprider sig, men också om att det fyller inte samma ekonomiska funktion. I industrin så har man dels tillgång till då arbetarklassen som blir en väldigt billig arbetskraft, och å andra sidan så behöver man utbildad arbetskraft som kanske gör de mer avancerade uppgifterna. Så behovet av slaveri försvinner i ganska stor utsträckning. Däremot så blir det väldigt dåliga förhållanden för arbetarklassen. Det här har mycket att göra med att vid den här tiden då så existerar ingen lagstiftning för hur arbete ska gå till, vad man ska få i ersättning och så vidare. Och det här innebär att i och med att företagen konkurrerar mot varandra så pressar de ju naturligtvis löner och så mycket de bara kan. Och det här går ut över arbetarna som får det jättedåligt. Och det finns heller då ingen lagstiftning om vad som händer ifall man blir sjuk eller skadad eller gravid. Eller gammal för den delen. Utan kan man inte arbeta där ut på gatan så får man klara sig bäst det går. Och allt det här sammantaget leder till en väldig misär för arbetarna. Det i sin tur leder till att en av de här ideologierna vi tittat på tidigare, socialismen då, som talar om
jämlikhet mellan människorna och det klasslösa samhället, den stärks av det här. Men den kommer också att splittras så småningom. Den som gör socialismen till en liksom väldigt, väldigt verkningsfull ideologi i samhället, det är den tyska filosofen Karl Marx. Det fanns socialistiska tänkare före honom, men han är den som väldigt tydligt tittar på arbetarklassens situation och säger att det här kommer ju inte att funka i längden att arbetarna förtrycks på det här sättet, utan arbetarna kommer att göra revolution. Och den här idén om arbetarnas revolution får en väldigt genomslagskraft hos arbetarna som börjar organisera sig, och där har vi då arbetarrörelsen, att arbetarna går samman och börjar kräva bättre arbetsförhållanden, mer rättigheter. Det här är förstås ett hot emot de styrande i samhället, och det möts på lite olika sätt. Ett sätt är att man ökar det här med nationalismen. En förhoppning är att ifall folk blir goda nationalister och tycker om sitt fosterland framför alla andra, då kommer de inte vara så intresserade av att göra revolution. Så nationalismen blir jätteviktig för staterna för att försöka hålla revolutionen borta. Ett instrument för det här delvis, det är skolan. Under 1800-talet så börjar den allmänna skolgången i högre och högre grad. Och väldigt mycket just för att i skolan så kan man då lära barnen att de ska älska fosterlandet och inte ifrågasätta, utan bli goda arbetare. Delvis har ju skolan också en funktion för industrialiseringen, för man behöver då utbildad arbetskraft. Så skolan fungerar lite som ett sorteringsinstrument, att se vilka har fallenhet för att vara ingenjörer och så. De utbildar vi så att de kan bli liksom arbetsledare och de som utvecklar ny industri och så. Medan de allra flesta ska naturligtvis vara arbetare. Det här är inte tillräckligt för att stoppa arbetarrörelsen. Och staterna kan då förhålla sig på ett par olika sätt. Det här känns igen från tidigare. Man kan försöka förtrycka arbetarrörelsen. Slå ner varje tecken på missnöje och krav på mer rättigheter. Där har vi Ryssland som är väldigt, väldigt förtryckande. Eller så gör man reformer där man gradvis ger arbetarna fler och fler rättigheter och bättre arbetsförhållanden för att just undvika att det ska bli en revolution. För skulle det bli en revolution som lyckas, då blir ju de som har makten, de blir av med allting. Då är det bättre att göra lite eftergifter och försöka göra arbetarna nöjda, så kan man behålla den centrala makten. Hela det här pågår förstås under hela 1800-talet och 1900-talet. En tydlig följd av det här blir att socialismen som rörelse splittras. Och vi kan ta de tre huvudgrupper av tolkningar av socialismen. Dels har vi det som man brukar kalla för kommunism. Det är de som tolkar Marx att på så sätt att vi ska göra en våldsam revolution. De här som har makten, de kommer aldrig frivilligt att släppa ifrån sig den. Så därför är det enda som är möjligt att göra det att göra en våldsam revolution och omvälva hela samhället. En annan inriktning inom socialismen, det är det som vi kan kalla för socialdemokrati. Och socialdemokraterna, de menar då tvärt emot kommunisterna, så menar de att alltså det går att förhandla med de som har makten och på fredlig väg genom överenskommelser och diskussioner få fler rättigheter så att det blir bättre för alla. Det är socialdemokratin i ett nötskal. Den tredje större gruppen är anarkismen. Och anarkisterna, de menade då att alltså kommunisterna och socialdemokraterna hade fått en hel del om bakfoten, för problemet är egentligen inte att det finns
en härskande klass som har den mesta makten i samhället, utan problemet är staten som sådan. Det är den som givit upphov till de här stora klassskillnaderna och så. Så det man ska göra enligt anarkismen är att helt enkelt avskaffa staten. Vi går vidare med sociala följder av industrialiseringen. Och nu går vi in och kollar på familjebilden som förändras. Det sker väldiga omflyttningar i befolkningen som en följd av industrialiseringen. Och en tydlig tendens, det är att folk flyttar från landet till städerna. Så det är i och med industrialiseringen som vi får de här stora städerna som flertalet av oss lever i idag. Ofta brukar man prata om förhållandet 90-10. Och det betyder att i ett jordbrukssamhälle så lever i runda slängar 90% av befolkningen på landet och ungefär 10% i städer. Men i ett industrialiserat samhälle så är förhållandet det omvända, att 90% av befolkningen bor i städerna och 10% på landsbygden. Och det här har naturligtvis att göra med att det är i städerna som industrierna finns, det är där arbetet finns. Därför flyttar folk in till städerna. Den här flytten in till städerna påverkar också hur familjerna ser ut. I jordbrukssamhället så levde man oftast i storfamiljer. Alltså flera generationer av människor tillsammans. Det var gift par och så deras barn, men också deras mor- och farföräldrar och kanske kusiner och ja, andra släktingar som liksom levde tillsammans och såg till att ta hand om varandra. Så här fanns liksom det sociala skyddsnätet fanns inom storfamiljen. Det kunde ju naturligtvis också vara en begränsning för stor, då var det ju liksom inom familjen som man avgjorde. Ja, vad man skulle få för framtid och så. Ska man arbeta som bonde eller ska man göra någonting annat? Men i och med att folk då börjar flytta in till städerna för att få jobb så börjar storfamiljerna brytas upp. Och utvecklingen går snarare mot kärnfamiljen. Alltså mamma, pappa, barn. Utvecklas faktiskt vid sidan om det. Staten och samhället vill gärna försöka ha någon slags kärnfamiljer och uppmuntra det för att de tänkte sig att det skulle vara stabiliserande. Men i väldigt många fall så är det snarast ett väldigt individualiserat samhälle. Var och en klarar sig själv i det industrialiserade samhället. Och den här höga graden av individualism utan att det finns några egentliga skyddsnät leder till att det blir ingen social trygghet. Det är lätt att bli väldigt utsatt i det här industriella samhället. Man har bara sig själv att vända sig till. Och det är här då som staten så småningom går in och erbjuder ett skyddsnät som då är statligt garanterat med pensioner, sjukförsäkring, arbetslöshetsersättning och så vidare. För att den familjesituationen har förändrats så himla mycket, så ja, någon annan behöver erbjuda det här för att folk ska kunna känna sig någorlunda trygga i samhället. Kvinnorörelsen kan vi se delvis som en social följd. Det finns också en hel del politiska element i det här förstås. I ett avseende så var industrin väldigt, väldigt jämställd. Det var att man brydde sig inte om könet på arbetskraften. Då vilka som jobbade i industrierna och så, utan så länge arbetet utfördes så var det bra. Det här innebär att både kvinnor och barn används som arbetskraft i den tidiga industrin. Så småningom så kommer lagar emot barnarbete, men i den tidiga industrialiseringen så förekommer det helt klart. Och det kan vi ju se idag i länder som håller på att industrialiseras att det är på samma sätt med barnarbete i Kina och Indien.
Kvinnorna fick utföra det tyngsta arbetet för de lägsta lönerna. Kan ofta så tror folk inte riktigt på det här, men så var det. Att det var, kvinnorna fick göra absolut tyngsta och mest slitsamma arbetet i industrin. Vilket, och dessutom fick de då de allra lägsta lönerna. Delvis så var det här en följd av att kvinnor är, de ansågs vara omyndiga vid den här tiden. En vuxen kvinna hade inte rätt att bestämma över sig själv. Utan det var männen som var familjeförsörjare. Så en vuxen kvinna lydde antingen under sin make om hon var gift. Eller om hon inte var gift så var det då under sin far eller närmsta manliga släkting. Kvinnorna hade ingenting att säga till om. Och i det här sammanhanget så kan man kanske förstå kvinnorörelsen som då kommer fram. Som där kvinnorna i likhet med då de manliga arbetarna som bildar arbetarrörelsen så bildar kvinnorna kvinnorörelsen. Och här kommer ju då feminismen in som vi såg födas i samband med franska revolutionen på allvar. Den får nu luft under vingarna och blir den ledande ideologin för kvinnorörelsen. Den här möter dock kraftigt motstånd. Det tar lång tid för, någon, för att någonting ska hända. Här ser vi en bild på en engelsk suffragett. Då, en kvinna som kräver rösträtt för kvinnor. Det kan vara en poäng att här göra en liten utvikning och säga någonting om tidens könssyn. Hur man såg på män och kvinnor. Traditionellt i västvärlden så rådde det som i det historisk litteratur brukar kallas för enkönstanken. Idén med enkönstanken var att ja, i korthet så såg man kvinnan som en outvecklad man. Mannen var liksom ett steg högre på utvecklingsstegen, eller flera steg till och med. Kvinnor ansågs ha ett förnuft, ett intellekt som ja, inte var mer än ett litet barns. Och därför så var de oförmögna att kunna fatta några svårare beslut. Det var enkönstanken. Och det här utmanas förstås av feminismen. Och den klassiska feminismen är då likhetsfeminismen som menar just att ja, kvinnor inte ska ses som lägre stående varelser. Utan ja, grunden i likhetsfeminismen är egentligen att män, vi ska se både män och kvinnor som människor. De ska inte behandlas olika utifrån sin könstillhörighet. Under 1800-talet så kommer ett slags svar på likhetsfeminismen, kan vi kalla för tvåkönstanken. Alla de som är motståndare till kvinnorörelsen och feminismen, de behöver hitta då någonting annat. Den här enkönstanken läggs lite åt sidan av flera skäl, bland annat vetenskapliga undersökningar som hittar människans könsceller, spermien och ägget. Och de som är emot likhetsfeminismen, de utvecklar då tvåkönstanken där ja, det kan sammanfattas som att män är från Mars och kvinnor är från Venus. Alltså män och kvinnor är så olika så de kan inte riktigt kommunicera med varandra och det går inte att behandla dem på samma sätt. Tvåkönstanken utgick mycket just ifrån de här könscellerna då, spermien och ägget. Och tillskrev människor egenskaper som man förknippade med spermien och ägget. Så män ansågs vara liksom dynamiska och aktiva och rationella. Medan kvinnor ansågs vara passiva och irrationella. Och ja, resultatet av tvåkönstanken blev förstås i stort sett de samma som enkönstanken, nämligen att det är män som ska bestämma medan kvinnor de är oförmögna att bestämma och fatta några beslut överhuvudtaget. Och mot det här kommer då ytterligare en form av feminism som kan vara bra att känna till, nämligen särartsfeminismen som då håller med tvåkönstanken om att män och kvinnor är olika. Men
framhåller att ja, nej, det är ju kvinnorna som har de bra egenskaperna. I särartfeminismen så blir det mycket det här att män är ju som småbarn fast med liksom ännu värre leksaker. De har bilar och vapen som leksaker istället för ja, leksaker. Och män är så aggressiva och så. Det är bättre att kvinnor får mer att säga till om, för kvinnor är mer moderliga och omhändertagande och så. Så om bara kvinnor får mer inflytande i världen så kommer vi sluta kriga och saker och ting kommer bli bättre. Det är särartsfeminismen. De här olika formerna av feminism existerar ju fortfarande i nutiden. Det är ganska svårt att säga hur stor effekt de här olika feminismerna hade på utvecklingen. Men vi kan helt klart se att det stegvis så får kvinnor fler rättigheter. Men det här kan också i hög grad vara ett resultat av att samhällssituationen var så ohållbar. När kvinnor var ensamstående mödrar och skulle arbeta, det gick inte samhälleligt att fortsätta låta dem vara omyndiga, utan de måste få en myndighet så att de kan få en lön och så. Annars skulle det bli som väldigt, väldigt misär. Så i vilket fall kan vi se att det blir stegvis fler rättigheter. Kvinnor får äganderätt, kvinnor får så småningom myndighetsrätt att bestämma över sig själva. Och så småningom får de också rösträtt. Första gången som kvinnor i Sverige får rösta i ett val är 1922. Man kan ju fundera på hur det ser ut idag. Är det så att det är lika mellan män och kvinnor idag? Eller är det fortfarande väsentliga skillnader mellan hur män och kvinnor behandlas? Jag ska gå vidare på och titta på andra saker, resor och tid. Inom industrin så uppstår det krav på en regelbunden produktion. I jordbrukssamhället så följde ju folk liksom någon slags naturens rytm i någon mån. Man gick upp vid soluppgången, man gick och la sig vid solnedgången, vilket gjorde att under vinterhalvåret så var man inte lika aktiv utan man vilade mer. Och under sommarhalvåret så var man mycket mer aktiv och fick mycket mer gjort. Men i industrin så ställs ju krav på en regelbunden produktion så att man ska kunna mäta hur mycket man tjänar och så. Och därför så börjar införas en gemensam tid. Här kommer klocktiden in. Att man börjar mäta tiden mycket mer exakt och gör den allmän, att alla ska ha samma tid. Så man kan exakt mäta hur länge arbetarna ska jobba och så. Och när det görs då kan man ju också börja förhandla om arbetstiden. En annan sak som påverkar är kommunikationerna, va? Får mycket, mycket effektivare kommunikationer. Under 1800-talet så är det järnvägen som är det centrala transportmedlet. Så småningom så kommer ju bilar, flygplan och så vidare. Men det här, för att få järnvägen att fungera, kräver också då en universell tid. Om man ska köra tåg över långa sträckor mellan länder, då kan man ta olika tidmätningar i olika länder, utan då måste man komma överens om en gemensam tidmätning. Så här får vi just en universell tid som gäller för alla. Och en följd av det här är också den ökade migration, att människor flyttar till och från länder. Det blir mycket effektivare transporter, men också turism som kommer av det. I början så är det framförallt de rika som kan vara turister, men med tiden, när arbetarna får fler och fler rättigheter och därmed bättre ställt, så kan alla i industrialiserade länder ha någon form av semester och därmed bli turister. Vi ska också titta på följder för miljö och befolkning. Industrin bygger på bruk av fossila bränslen och det här innebär att det blir väldiga miljöföroreningar som bara ökar i takt med att industrin ökar, så blir det värre och värre miljöförstöring.
Dessutom med de här effektivare industrimaskinerna så sker en mångdubbel resursutvinning. Man kan börja plocka ut mer och mer ur jorden, viktiga metaller och andra ämnen. Vilket i sin tur kan leda till att sådana här resurser tar slut förstås. Och det här är ju problem som är väldigt akuta idag, just miljöförstöringen och sinande resurser. Hur ska vi hantera det och går det att hitta hållbara sätt att fortsätta någon slags industrialisering och upprätthålla den? Eller kan den leda till att allting bara tar slut och det blir en stor kollaps av hela världsekonomin? Industrialiseringen utsträcker sig förstås också till jordbruket. Vi får ett mekaniserat, industrialiserat jordbruk som gör att det går att producera mycket, mycket mer mat än tidigare. Dessutom får vi en medicinsk industri, dels i form av apparater som man kan använda för att göra ordentliga operationer, men också naturligtvis utvecklandet av nya mediciner som tar koll på sjukdomar som tidigare hade ihjäl en massa människor. Följden blir en befolkningsexplosion. Världens befolkning ökar jättemycket som en följd av industrialiseringen. Historikerna beräknar att omkring år 1800 fanns ungefär 1 miljard människor i världen. År 2000, alltså 200 år senare, fanns det 6 miljarder människor i världen. Det är alltså en sexdubbling på 200 år. Ja, jag hoppas att det har blivit tydligt att följderna av industrialiseringen är väldigt många och det är sånt som helt klart har oerhörd betydelse för vårt nutida samhälle. Vi lever ju i följderna av den industriella revolutionen. Jag ska försöka med en liten sammanfattning här. Vi har den här uppdelningen av länder, industriländer respektive råvaruländer. Vi har den industriella krigföringen som är ett viktig orsak till imperialismen. Att den blir möjlig att Europa och USA och Japan går ut och dominerar hela världen. Vi har tillväxttänkandet och då konsumtionssamhället som följer på det för att hålla igång den industriella ekonomin. Vi har klassamhället och nationalismen som ökar i styrka. Vi har skolan. Vi har arbetarklassens misär som leder till att de olika formerna av socialism får vind i seglen. Vi har framväxten av moderna industristäder och förändringen av familjebilden mot en individualisering. Det är den enskilda personen som ska klara sig själv. Vi har kvinnornas situation i industrisamhället som leder till en kraftigt ökad feminism i kvinnorörelsen. Vi har nya, mycket effektivare och snabbare transportmedel och följderna som det får med sig. Vi får den gemensamma och universella tideräkningen. Vi har miljöförstöringen och vi har befolkningsökningen. Man kan fundera på vad av det här som är mer eller mindre viktiga följder av industrialiseringen. Och eftersom det här är sånt som är fortfarande är så aktuellt idag, mycket av det här, så kan man fundera naturligtvis också på vilka av de här följderna är bra följder för mig eller för landet jag bor i eller för hela världen och vilka är dåliga. Men det lämnar jag åt dig att fundera över.